Nu är det Ellens lista, vad handlar den om? Den handlar om saker du inte ska göra på jul. Sak nummer ett: du ska inte äta för snabbt på julafton. För mig så är det viktigaste när det kommer till julen, det är mat. Ja. Så, de gångerna när jag har ätit för snabbt liksom, för jag blir så himla uppspelt liksom, och exalterad, då äter jag inte så mycket som jag önskar att jag hade gjort. Men man blir mätt så fort. Precis, så att jag tycker att man liksom ska äta lite hela dagen, bara tjofsa i sig liksom. Lite lågintensivt liksom. Ja. Ja, för man ska ju aldrig plocka undan julmaten heller. Den ska ju bara stå där från tidiga morgonen till sena kvällen. Sak nummer två som du inte ska göra på jul: du ska inte skicka det där tänker på dig sms:et. Okay. Alltså, julen gör ju att man får liksom lite så här feeling, det är lite mysigt och man hör alla jullåtar och alla jullåtar. Och jag fattar jag inte, varför handlar alla jullåtar om kärlek? För att jag fattar inte grejen. Ja. I alla fall, så du ska inte skicka det där tänker på dig sms:et bara för att du får feeling. Okay. För att, nej, du kommer bara... Men får man inte svar, om man inte får svar? Nej, men hela jul. Och det här har ju hänt mig då. Om personer inte svarar på självaste julafton, då hatar de dig. Då vet man också. Då vet man. Okej, sak nummer tre. Bra tips ändå. Det här tipset kommer ifrån the one and only Benjamin Ingrosso. På julafton så ska man inte... vara otrogen. Bra, Benjamin. Är det en personlig erfarenhet? Nej, verkligen inte. Varför nickar du samtidigt? Nej, jag nickar inte. Jag menar bara så här. Nej, det tycker jag... gäller bara juletid, eller? Det här gäller bara juletid. En dag om året sen ska du inte vara otrogen. Är inte störst chans att vara otrogen på juldagen egentligen? Jo, när man har druckit lite. Och så... nyårsafton, era men det är ju... jävlar. Men jag tror att det är bättre... nyårsafton är... det är väl bättre att inte vara otrogen på julafton? Det här pratar... det är väl nog inte bra att vara det. Det här är jätteviktigt, allt det här såklart. Ellen, du och jag pratar om hur man ska tänka inför juldag. För det är många som går ut och krökar på juldag. Och då kan det vara bättre. Kommer ihåg att vi pratar om det här? Ja, det här har vi pratat om. Det kan vara bättre att, alltså, för man tänker att man ska spara sig till juldagen när man ska dricka. Att man ska bli dunderpackad på juldagen. Och då så tänker man, nej men då sparar jag på julafton och inte dricker så mycket. Och då tänker man, då kan man, ja, om man dricker lite mer på julafton än vad man brukar göra, då kommer man inte orka dricka lika mycket på juldagen. Nej, men jag tycker inte att man ska dricka alls. Då blir juldagen en återställare. Ni måste tro, julafton är barnens högtid. Man ska inte dricka alkohol. Det var ett skämt. Jag bara säger det. Var ett skämt. Barnens högtid. Men det ligger ju någonting i att man inte ska vara för överladdad. Ja, alltså hur många, det är. Handen upp alla som har spytt på juldagen. Men är det inte så att alla åker och träffar typ så här, där de kommer ifrån, jo, en liten stad, och så ligger de med sin så här tonårskärlek typ. Men allt det här kan man, du och jag är ju tragiska stockholmare. Jag kommer ju från en liten stad. Men jag har aldrig legat med min tonårskärlek. Tack så mycket, Ellen.